Fuck me! Man kan ju undra hur permobilföraren egentligen tänkte när han skulle passera den här korsningen någonstans i Victoria, Australien. Fuck me! Även föraren i bilen verkar tycka att det var ganska dumdristigt gjort. Fucking hell! Permobilföraren är bara en hårsmån ifrån att råka ut för en mycket allvarlig olycka. Men förhoppningsvis så ser han sig om ordentligt nästa gång han ska passera ett övergångsställe.